prata om stamning. För nyligen så släpptes boken Jag tror det bröts, du försvann. Skriven av läraren Tove Selvåg Trott. Som vi nu har med oss. God morgon och varmt välkommen. God morgon. Tack för att du har skrivit den här boken och som har hjälpt oss att sätta oss in i den värld som du och många andra delar. Ja. Varför var det viktigt för dig att skriva den? Det var viktigt för att få öka kunskapen om stamning. Det är så mycket som man inte vet eller känner till som behöver, eller alla behöver få veta. Mm. Om hur det är att leva med stamning eller hur det kan vara. Och utifrån den här boken är det utifrån min upplevelse. Mm. Vad är det du tycker vi bör veta? Hur man kan uppleva vissa situationer. Hur det kan kännas allt ifrån möten till dagliga samtal. Hur man kan känna sig inombords när man stammar till exempel. Taktiker, strategier man använder sig av när det kan bli liksom lite för tufft att prata. Du har ju vad vi förstår stammat sedan 4 års ålder. Och det har ju blivit en del av ditt liv. Skulle du säga att den påverkar stamningen, påverkar den din vardag? Det gjorde ju det när jag var yngre mycket, mycket mera. Sen ju äldre jag blev eller har blivit så har jag ju mer accepterat min stamning. Men den finns ju alltid där och den påverkar mig dagligen på olika sätt. Och det är ju någonting jag inte kan komma bort ifrån. Den finns ju alltid där. Mm. Hur påverkar den dig idag? Jag jobbar ju då som lärare, vilket gör att jag pratar ju hela tiden från morgon till jag slutar. Vilket gör att jag har lektioner, jag har föräldrasamtal, jag har utvecklingssamtal, jag har möten. Så jag pratar ju väldigt mycket med mitt jobb. Och vissa situationer påverkas ju mera. Och det kan ju vara olika anledningar, att man är mer stressad för någonting, att man vill få fram någonting viktigt väldigt fort, kan man stämma då. Och sen kan det ju vara att vissa dagar påverkas mera, stämmer mera, och så vissa dagar så stämmer inte alls lika mycket. Mm. Så att det är ju mycket situationsbundet hur stämningen ter sig. Du gör ju ditt stämningen väldigt synlig, kan man ju säga, eftersom som du säger, du träffar elever och du träffar föräldrar och allt vad det är. Men känslan jag har det är att det finns många som inte vågar, som inte vågar prata för att de stammar. Ja. Är det din bild också? Ja, det är min bild. Det finns, alltså, stamningen är ju väldigt olika för alla människor. Vissa, och jag tror det också kan vara som en fördom att personer som stammar inte vill prata. Som jag som har valt att prata, att inte dölja min stamning. Och så finns det personer som stammar som inte vill prata alls för att de tycker att det blir för jobbigt. Så det finns ju två sidor. Mm. Och sen så finns det även andra sätt att komma runt den här dolda stamningen. Ja. Man väljer andra ord, man väljer bort sammanhang. Ja. Mm. Exakt, och jag är ju en person som väljer bort ord på så sätt. Känner jag att det är något ord som ligger svårt till att få ut så kan jag då snabbt byta ut det till en annan synonym så att det blir lättare. Så att jag känner av att detta ord kan bli svårt att säga. Men det måste vara mycket tankeverksamhet då samtidigt, och vilket måste vara jätteansträngande. Absolut. Är det så? Och det var ju ännu mer när man var yngre, när man i skolan själv, när det var mycket högläsning och man skulle läsa högt och man skulle sådär, att det blev mycket öva in, när blir det min tur, vad ska jag säga för någonting. Så då låser man bort det andra och så fokuserar på vad man själv då skulle läsa och hur man då skulle undvika att det skulle bli för mycket upp. Och att man takar upp sig. Går det att träna bort stamning? Du kan ju få jättemycket hjälp från logopeder till exempel, som jag förespråkar att ta hjälp från logoped, som är de experterna, till att kunna hantera och hur man ska arbeta. Så det är någonting jag verkligen förespråkar, att ta hjälp. Vi läste i din bok att du har alltid
alltid reagerat väldigt starkt beroende på hur du har blivit bemött när du stammar. Mm. Och då tänker jag, då jobbar du med en årskurs 3. Mm. Barn är väldigt ärliga, de säger vad de tänker. Hur reagerar de när de hör dig stamma? Jag har inte fått så mycket reaktioner faktiskt förrän jag berättade om boken. Att jag berättade varför jag skrivit den och frågade om de tänker på någonting. Så där. Och efter det så blev det väldigt öppet och vi pratar om det och så där. Så då kommer det mycket frågor och så där. Men de har ju mottagit det väldigt bra. Alla liksom elever så att kunna prata om det. Och det är väl någonting som du har efterlängtat? Ja. Att våga prata, våga fråga? Mm. Precis. Våga prata om det. Någonting. För jag vill ju att stamningen normaliseras. Att det är bara ett sätt att prata på. Mm. Och där har du lite tips också för hur man ska bemöta en person som man kan tänka på. Precis. Det är att låta personen prata till punkt. Avbryt inte. Dels för att det blir väldigt stressande. Och att man kan uppleva att personen då inte vill ta lyssna färdigt. Mm. Och sen så kan det bli fel, för du vet ju inte vad du ska säga eller vad personen som stammar ska säga. Mm. Så att lyssna och inte fylla i orden. Det är lite samma sak där. Att du kanske ska säga ett ord och så fyller den andra i och så blir det något helt annat. Avsluta inte någons meningar. För det blir ju att man inte lyssnar färdigt på en sig. Utan lyssna, jätteviktigt. Att lyssna, att inte avbryta, att inte fylla i orden. Mm. Och det finns en del som är rätt fint i den här boken också, tycker jag. Tänker jag ska, som du avslutar den på ett fint sätt. Och då du riktar dig till dem som faktiskt stammar. Då du säger så här: våga vara den du är, våga prata, våga tro på dig själv. Var stolt över den du är och våga stamma. Var den du är, ångra aldrig ditt talutrymme, ge aldrig upp. Alla har rätt att prata. Mm. Ja, och det är så sant. Det är jätteviktigt. Ja, det är jätteviktigt. Stort tack för att du pratar och för att du hjälper oss att också prata om stamningen. Tack. Ha en fin dag. Ni också. Ja. Nu.